Hejsan och hjärtligt välkomna till Moderaterna i Kronoberg som sänder live härifrån Växjö. Där jag har med mig Katarina Brännström, riksdagsledamot och ja, du har lite polisiär förankring, jag på säga, men du sitter även i... Jag sitter i rådet för Region Polis Syd. Exakt, ja. Och jag heter Anna Tenje och jag är kommunstyrelsens ordförande i Växjö. Och anledningen till att vi står här är just för att prata om polisen och den fantastiska satsning som Moderaterna nu gör nationellt. Och vi tänkte prata lite om den, för vad innebär detta egentligen, Katarina? Ja, det är ju så här att vi ser ju att det saknas väldigt många poliser. Det är alldeles för många som lämnar polisyrket, kriminaliteten ökar, vi blir fler i Sverige. Vi har så lägre polistäthet nu än vad vi hade för 10 år sedan. Det är ju helt ohållbart. Och det har Moderaterna förstått och inser att det här måste vi göra någonting åt. Så därför gör vi en rejäl satsning på fler poliser, på utbildning av poliser, lönerna till poliser. Och det tänkte vi prata lite om. Ja, och det är väl inte, har väl inte undgått någon att det är väldigt många partier som talar om just fler poliser just nu. Men vi lät riksdagens utredningstjänst titta på just målsättningen som regeringen har i sin budget nu och framöver. Och tittade lite på realiteten i den. För vi partier och politiker kan ju ibland kasta siffror på varandra och ingå i någon slags överbudspolitik. Och det är ju sällan särskilt lyckat. Och när vi lät riksdagens utredningstjänst titta på regeringens siffror så visade ju det att de har definitivt ingen verklighetsförankring. Nej. Det slutar ju väldigt många poliser just nu. Det har ökat med 50% antalet som nu lämnar yrket. Samtidigt har man då utökat platserna på polisutbildningen. Men de är ju långt ifrån fulla. Och ska man vara helt ärlig så skulle vi, tittar man på siffrorna och pengarna, hur långt de räcker, så visar det sig att vi når inte ens upp till 5000 fler poliser eller polisanställda till 2032 om vi så tar i med tårna. Och så här kan vi givetvis inte ha det. Så vad Moderaterna har gjort är gjort en ordentlig genomlysning av vad som måste till och vilka förändringar som vi måste göra för att vi verkligen ska få fler poliser och fler polisanställda och för att vi verkligen ska kunna få en tryggare och säkrare miljö. Bättre miljö på gator och torg helt enkelt. Ett tryggare Sverige. För det är ju så här, det är ju ingen annan än polisen som kan se till att vi får ett tryggare Sverige. För det är bara polisen som kan förhindra brott, förebygga brott, sätta in dem som ska sitta inne. Men som det är nu när vi har för få poliser så är de vacken ute på gatorna och de har inte tid att utreda. Därför så hamnar inte alla i fängelse som de borde. Det behövs otroligt många fler polisanställda. Alla måste inte vara poliser. Nej. Vi behöver experter inom olika områden. Det kan vara otroligt datakunniga människor som kan leta brottslingar på nätet. Det kan vara ekonomer som för ekonomisk brottslighet är också väldigt stort. Vi behöver olika typer av polisanställda som hjälper polisen att sätta fast fler kriminella. En gammal nyhet i detta är ju att för att få ett stopp och täppa till hålet på alla de poliser som slutar och gör det något mer attraktivt att vara just polis. Då handlar det om statushöjning och visa på givetvis hur viktigt det här yrket är. Men också har vi sagt att vi är villiga att gå in med en lönehöjning, en löneökning helt enkelt. Och avsätter ju pengar i budget, 1,1 miljarder va? För att just höja polisernas löner. Och vi tror att det kan öka attraktiviteten och få fler poliser att just stanna kvar vid sitt yrke. Men vi har också sagt att vi måste få rätt kompetens att söka in till polishögskolan. Och som Katarina är inne på här så krävs det ju många olika spår och många olika typer av poliser. Och givetvis kan den internet- och datakunniga personen vara en väldigt stor resurs i utredningsarbetet. Men vi ser ju också att man kan tillskansa sig erfarenhet genom livet och kanske påbörja sin polisutbildning något senare. För vi vill inte sänka kraven in på polishögskolan. Det är vi väldigt noga med. Nej, jag tror tvärtom att man måste se till att det här blir ett så attraktivt yrke att vi höjer kraven på de som ska bli polis i Sverige. Och då tycker jag just det här förslaget som Moderaterna har kommit med, att man ska kunna ta ett statligt lån
Och för varje år du sen jobbar inom polisyrket så skrivs lånet av med en femtedel. Så på 5 år så är lånet borta. Då har vi utbildat poliser på statens bekostnad och du har fått en polis som jobbar i alla fall 5 år och förhoppningsvis mycket, mycket längre i ett attraktivt yrke med en rejäl löneförhöjning. Så en högre lön och en betald statlig utbildning, det är vad vi föreslår i 2 slag. Men vi har kommit lite fler förslag idag också. Då ska vi se, vi hade det här att vi har olika spår. Vi behöver alltså olika typer av poliser. En kan vara bara utredningspolis. Någon ska vara ute på gatan. Men vi vill också utbilda på fler ställen. För det är så här att idag har vi bara 3 ställen. Umeå, Solna och Växjö. Södra Sverige saknar helt. Det ska bli en i Malmö, det sagt. Men det finns inte ännu. Vi behöver lokalt att människor söker sig, för det här är en tuff utbildning där du måste vara på plats hela tiden. Och vi har sett här i Växjö, bor du i Växjö eller i Kronobergs län och utbildar dig i Växjö, så stannar du kvar som polis i regionen. Det är jätteviktigt. Mm. Så utbildningsplatser på fler ställen, fler spår in så att vi kan ha en högre kompetens inom olika områden. En betald utbildning, en betald statlig utbildning och högre lön för våra poliser. Det här blir så bra. Det här är realistiskt förslag inte minst, och då kan vi sluta kasta siffror på varandra. För har man inte en realistisk bild av hur verkligheten ser ut, då kommer det ändå inte gå att genomföra. Den analysen har vi gjort i Moderaterna nu, och vi kommer kunna genomföra de här förslagen när vi får makten efter valet 2018. Tack för att du lyssnade. Tackar.